Midsommarstugan bort hängjörkens slöja. Känner du hemmet från barndomens år? Med kros och tunga hos folks sköra spälja. Tartrasten sjunger i jublande vår. Svårande landet på landet är kära. Släkten är fostras till vilja och tro. Du måste ha mycket mindre när du ska gå på. Ja, ni måste klippa ner dem. Ja, så om du... om ni börjar på stången i mitten. Ja. Vi ska se om vi kan hitta... Hittar du flaggan, Gerard, eller? Ja, den är där nere. Den är där nere, ja. Vi väntar på flaggan. Vi börjar. Det var en svensk flagga. Nej, det är inte jag. Kolla så lök. Så. Ja, ja. Kan vi få gärna någon ta vid här och binda med små buketter och tråd den ner och fäll den i. Jaha, du tänkte gå ut? Ja, jag tänkte om du går och sover och så upp här. Ja. Så, och så ut här vi. Och så över det. Ja, så får du... Det behövs inte så mycket så du faktiskt ska... Då ska jag... Ja, säger man... Ställigt. Ja. Vänta, han vill ha det. Ja, det blir ju bra detta. Men det räcker ju inte redigt detta, du. Lia.
jag hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Vi ska hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Lia, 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 lia. Sen blir det folkdansuppvisning av Virsta folkdanslag. Ytterligare lite körsång medan ni samlar er till ringdansen som jag hoppas alla vill vara med om. Och efter ringdansen blir det lottdragning. Say welcome to our international guests. We know we have quite a few here. We often have from Denmark, Scandinavia, Germany, and I know for sure there are a couple of Americans. And very welcome. Unfortunately, we cannot translate the whole program, but that is a perfect opportunity to ask a Swede beside you what we are saying or what we are doing. But you can be sure that everything is traditional. Och nu kommer det att kyrka och göra med två sånger. Hur är det att fira midsommar? Kul. På traditionellt sätt. Kul, det var rätt svar. Det är bra. Då går vi runt kring en midsommarstång. Midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. I lite måndagsmorgon. Och då tvättar vi våra kläder. Och gör vi när vi tvättar våra kläder. Tvättar våra kläder, tvättar våra kläder. Så gör vi när vi tvättar våra kläder tidigt en måndag. Och så tar vi en gäng samma håll. Så går vi runt kring vår midsommarstång. Midsommarstång. Så går vi runt kring vår midsommarstång. Ska vi ha raket också? Raket. Då är vi med och... Alltså så machen die Spiel. Ja. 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 Ja